100% rasist bram. Tjena. Känner han inte det? Han är än så länge det är fotbollstränare, han älskar alla sina... Det är kanske hatten som jag tänker på. Nej, din viskar hatten han. Okej, bra. Hej, vad heter du? Peter heter jag. Vad fick dig att komma hit idag? Nej, men det är bara att läsa tidningen de sista liksom, månaderna, alla gängskjutningar. Okay. Det är ju inte vita som skjuter vita. Det kan vi ju vara överens om. Jag vågar inte ens svara på den. Fan, jag har inte läst tidningarna. Ja, men här, vadå? Det, det kräver att man kan läsa. Alla har poäng där. Men det finns ljudbok, du kan lyssna på den. Ja, ljudbok. Okej, hade det varit... Men de är oftast på svenska. För jag tror inte vi själva gillar det, men vem vet vem de är bakom oss? Ni verkar ju gilla det om man tittar på hur mycket som sker. Va? Vi? Det är kanske ni två, men, ja, okay. Men ni. Okej, ni. Alltså, oh, ni som ja, ni. Men om det är så på riktigt, då borde du egentligen inte hata på oss. Då borde du mer gilla oss eftersom vi rensar oss själva. Ja, det är självsanering. Alltså, tumma upp varje gång. Men en lösning vore ju att utbilda er i skytte så att ni träffar era mål. Fast är, ja. Han menar att vi är så dåliga att vi är för många casualties. Ja.